sätta mig på fiket och ta en liten kopp. Sen kommer alla flickorna som längtar efter min kropp. Jag är stadens he-man, den tjejerna vill ha. Och det har nog slagit mig, gud vad jag är bra. Vem av alla töserna ska jag välja idag? Jag gör vad jag vill för jag är stadens kung. Jag har inte bara pengar i min pung. Tjejerna de tycker jag är både vacker och ung. Vacker och ung. Och när jag har satt mig vågar jag slå vad. Då kommer alla brudarna och ställer sig på rad. Jag är nog den hippaste grabben i hela vår stad. Jag är jättetuff och blicken är grym. Jag vill gärna visa att jag går på gym. Därför bär jag t-shirt, jag går aldrig ut i kostym. Jag gör vad jag vill, jag lägger flickorna på rygg. Ingen kan då säga att jag är blyg och skygg. På gymmet där bygger jag min kropp. Bygg bara bygg. Åh gud vad jag är snygg. Att inte jag är snäll och menar att min hjärna saknar en och annan cell. De får nog se upp så de inte åker på en smäll. Ibland så kommer någon fram och säger du är knäpp. Men redan nästa dag så går de kring med sprucken läpp. Och skulle jag bli riktigt arg så får de gå med kryckor eller käpp. Alla får se upp för jag är stor och stark. Kroppet av granit men en hjärna utav bark. De som står i vägen de får räkna med att åka på en spark. I alla fall om vi råkar på varann i folkets park. Jag är en he-man. En riktig he-man. Jag är en he-man. En riktig he-man. Jag är en he-man. En riktig he-man. Wow! He-man. Jag är en he-man.